Hallå, det är jag som är Swedek. Och jag har stora muskler och jag är stark som en höna. Tjena, Swedek här, hur är läget? Detta är jag, detta är jag. Jag har bytt kläder till bondläppskläder som ni kanske minns. Och vad jag inte minns, det är hur man gör allting i det här spelet. För att jag har ändrat runder på en hel del. Höll jag på att säga. Nej, men jag har, alltså egentligen så borde jag ta tid på att bara springa och samla sådana här. Men förhoppningsvis så har jag så att räcker ändå. Nej, jag har ju spelat det här lite grann. Oj, vid sidan om. För att det är så jävla roligt. Och, oh jäklar, varför är det något som anfaller mig? Jag har inte gjort något än. Nej, spring! Jag tänkte väl. Nej, men vad fan? Och, nej! Helvete! Det är så jävla roligt. Så att jag har testat lite vid sidan om. Och nu, jag vande mig liksom vid de grejerna jag har där. Men, vad fan, nu vi hoppar direkt in här. Det var någonting om Flashpoint Area. Vi ska in och spara skiten av de här. You're no match for the ducky ducky duck duck. Ja, men så bara spöar han istället. Fan, vad är det många som skjuter? Hej, var är ni? Där uppe. Så gör vi på... Oh, jäklar! Fan, vad häftigt. Ingen bråkar med Swedacken nu. Nej, nej, då blir han bannad. Au, au, au! Vad fan? Nej, på dem. Var siktet? Jag hittar inte mitt sikte. Men så... Oh. Jag är så van att köra den andra då, där jag bara sprang och lekte. Och jag måste ändra inställningar sen. Men där är... Vad fan? Varför blir den inte friendly? Måste jag trycka här kanske? Nej, här är någonting. Där uppe står han, den jävlen. Nej, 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 nej. Varför är han så... Nej, men vad fan? Vad är det med han idag? Så, nu plockar vi dem så här istället då. Så, alltså han är jätteslö på att snurra under nu. Det var han inte innan. Men vi klarade den igen. Nej, inte dem. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. It's raining blood and fire. Nej, jag missar honom fan också. Var är du? Grobian, ja. Wow! Jag missar... Jaha, min son var inte laddad. Kom igen nu! Han är inte klen. Var är han där? Så gör vi en sån. Nej, vad fan! Jag måste ta mig igenom hans jävla skydd först. Åh! Oh. Nej, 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 nej. Sånt där håller vi inte på med. Var är han nu? Kom ner här. Den missar du mig. Du missar. You can't get me, you can't get me. You're a little buttercup and I'm a teapot. Så, oh fan också. Jag fick ju honom. Jag har, tror inte jag har något bra vapen. Jag har fått... Men vad fan är... Så, och sen... Jag måste alltså ta bort hans jävla skydd. Sen den laddar ju! Nej, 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 nej. Lugn, lugn. Bara lugn, bara lugn. Så. Nej, vad fan var det? Varför bytte han vapen till mina skott slut? Jag måste in och köpa skott också. Jag ska se om 94-bitar har tid att spela i veckan. Alltså det enda man kan göra det är liksom... Fan! Det enda man kan göra det är liksom stå och vänta på min sån jävla magika ska... komma. Nu. Äntligen. Fan vad gött. Och sen ska vi se vilka knappar vi ska trycka på nu. Kom igen. Like a bow. Jag hoppas jag fick någonting riktigt bra för det. Det klagar jag inte på. Wow. Försök inte köra på mig. Då jävlar, vad är det som lyser? Ja, det var något sånt skit. Jag måste, märker jag, leta upp en... Skitsamma blir han igen.
Jag måste leta upp en vapenaffär någonstans. Vi ska ta en quest också, men jag måste fylla på med vapen först. Vad gör jag det? Var är jag? Var jag hittar allt. Är det jag där? Weapons and ammo. Weapons and ammo. Så finns det ju en massa såna här sidokvester och skit som jag hade behövt göra också fram och tillbaka. Men gameplay. Store. Jag ser ingen här, så att vi bara följer gatan neråt bakåt. Ditåt. Vänta, där ligger någonting här. Money! Lots of money! Here in Swedax world! Va? Ja, visst, jag kan inte springa mycket mer med den här. Då gör vi så här istället. Nu ska vi se, vi har en affär någonstans här. Vad är detta? Det var en sån, den vill jag inte veta av. Hoppsan sa, här såg jag en... Ja, men... Sådan måste vi ha, var är den? Ta vi den! Fan också, jag tänkte jag skulle hoppa och ta den jättebossigt. Så. Ja, nej, de här är väldigt viktiga. Det är de som ger mig superkrafter. Ja, jag hoppades det var en weapons and ammo som låg här nere. Jag ska bara precis hitta var jag går in. Här går vi in. Va? Låst? Jaha, ja. Ingen aning vad detta är, men... Oj, då ska vi se en sån. En sån. Det var ju lätt den också! After this gets checked. Va? Vad snackar han om? Hej. Ja, om ni aktar på er så att jag inte går och dödar liksom fel personer här så... Nu ska vi se vad vi kan göra för någonting. Vi börjar med att se om vi kan köpa något... någon sån här. Vad har vi här? Oh, vänta! Nämen! vänta! Access Gateway. Kolla här nu. Vi har en sådan. Vi har en Rectifier. Har vi den jätterolig. Jag föredrar att spöra skiten av dem. Vi har... Ooh. Den har jag inte sett innan bara. Och här har vi... Ja, men då föredrar jag mig den. Här har vi en sådan. Oh, vad den såg tuff ut. Dominator! Fire 3 beams at once. De här var inget bra. Traits full auto ability for accurate burst fire. Den var inte bra. Vi testar den istället då. Och här har vi... Yes! Fan vad den verkar tuff. Den ska vi givetvis ha. Oh, dubstep gun! Behöver inte den än. Den är mot maskin och sådant. Men den här är ju given. Nu ska vi se här. Buy ammo. Jag vill ha... kan jag köpa sådana? Det står inte vad det kostar. Eller köpte jag? Okej. Lite sån här. Och lite såna. Och sen får vi ta den. Och så tar vi den. Jag får fylla på sen så att jag kan fixa mer. Men det var allt. Vänta. Upgrade. Vad är det här? Upgrade. Det går kanske inte till de här sådana. Jag hittar ingen upgrade-knapp nämligen så att... Det är väl kanske bara till standard eller någonting. Skitsamma. Exit. Ja! We get the weapons! Ooh. Men jag vill inte ha den. Jag vill ha den här. Den här är så jävla bäst! Vi kollar här. Kolla här på... Shit, I really need gas. Oh, där var en polis där. Okej, vi står här nere. Han tar vi, kolla nu. Kolla nu. Motorcykeln. Fick jag den. Så jävla bra. Åh, jag älskar den. Detta är min humor. Ja, skitsamma, jag börjar med att ta om. Oh, de här, ni såg denna. Så, nu pratar jag skånska också. Här har vi en guldig sak som är rätt svår att fånga.
Jag hoppas min sprint räcker i fatt. Ja! De ska man spöra skiten av. Pokémonbollarna. Tydligen. Har jag märkt. Har jag lärt mig. Ja, men... det här var ju nästan like a boss. Nej, i helvete heller. Jo, det var det. Vad var det med? Vi ska ta en quest, ska vi göra. Jag kan inte bara springa runt och här och göra absolut ingen fucking jävla ting. Så då är det så, och sen är det upgrades, får vi väl titta. Ja, men det är sånt jag ska göra mellan inspelningarna egentligen. Samma med powers och så. Det är ingenting jag ska göra när jag spelar in. Nu ska vi se här. Vi har ju två stycken sidequests här vi kan göra. Just det, jag kan upgrade your powers. Den låter bra. Vi tar den. I could really use your help. Stop by and I'll give you the details. Jag ska bara ta den här. Och det var rätt snyggt. Jag tycker att jag är så snygg när jag gör såna saker, så det är... det är så läckert. Jag tänkte höra med 94-bitarna om han har tid att spela in i veckan också. För att det hade varit kul att spela med honom. Det är mycket roligare att spela med honom. Och detta är liksom ett spel där man ska vara två stycken som kör tillsammans och så, tycker jag egentligen. Och just 94-bitarna, jag har så jävla roligt när jag spelar med honom. Så var ska jag? Jag vet inte ens var jag ska. Är det någon trappa eller någonting här? Eller där? Är det den jag ska... Va? Jag har varit singel så länge så jag borde väl nästan skaffa en sådan. Är det han som heter Kinsey? Eller nej, det är väl bruden som heter Kinsey. Så det är hon vi ska leta efter. Men var fan kommer jag ner? Här är ju trapporna. Fan, det känns konstigt att inte ha superkrafter faktiskt. Kinsey! Varför är han så sakta på snurran? Nu trycker jag in den här lilla knappen jag har på musen så det ökar. Nu blir det för snabbt. Kinsey! Fan, vad det där så mysigt ut. Så vill jag sitta och surfa också. Romance Kinsey! Jävlar, det där var rakt på sak. Ja, där är hon. Jag tänkte, vad fan är jag nu? Ja. I need a stable environment to work from inside the simulation. Aha. There's several things you can do around Brixton so I can set it up. Also, I should be able to create an upgrade to your blast with this. Sure, why not? Sure, why not? Men vad är allt? Alltså... fan vad den är sen, det här jävla... Ibland. Men jag ska in i portalen nu, va? Eller vad sa de? Upload virus. I'm not the virus, but I know someone who is. Det är där jag pratar om. Har man inte webcam så... Man släpper loss väldigt mycket mer. Gör man. Right mouse exit gateway. Så. Man släpper loss mycket mer när man inte har... när det inte är någon som stirrar på en, om man ska säga. Okej, vi ska... First thing I need to do is insert a virus into the area to clear out as much Zin security programming as possible. You guard the area and I'll upload the virus. Aha, okej, då ska jag skjuta sin i helvete. Vi tar väl den här. Oh, I got a bad feeling about this. Ja, kom närmare. Oh! Vänta. Här. Woo, så vill jag göra, ja. Så vill jag göra, ja. Oj, det är såna. Så, hejdå. Undrar hur många skott jag har på denna. Där nere är de. Det är fler som vill ha... Varför står du där borta? Jävla tomteblås. Ja, men vad fan, vilka... Där. Woo! Wow. Försök inte kocka på mig, för helvete. Nej, men vad fan. Jag bor inne. Jag vill inte stå i min blast area, typ.
Ja, vad fan, vi har väl gått. Men vad säger ni, ska vi göra lite så här? Bara för att hon fick mig sugen på det. Vad nice. Jag ser ingenting. Men bort med er. Nej, vad fan. Wow. Varför är det bara brudarna han spöar? Han är lite sådär fetischistig på det sättet. Men kolla, jag måste stå och vifta i luft. Ja, vad fan. Nej, jag kan inte byta till anal probe-saken här. Jaha, det finns en achievement på den, tror jag. Nej, vi tar något. Jag vill prova den här lille. Vad är den för någon? Oj. Jaha, nu fick jag inte prova den. Åh, vad dålig den var. Hack rimjobs. Okej, okay. Nej, men jag vill ha... Jag vet inte vilket vapen jag vill ha. Programming your rimjobs. Showing some strange anomalies. Hack it and I'll see what I can find out. Det var väl... Jaha, jag trodde det var närmare så att det där... Au! Hej då, bilen! Vänta! Ta det lugnt! Jag hade ju inte... jag hatar det när man hoppar in i... De där jävlarna. Men innan jag går dit... Jag tror för att det ska gå lite snabbt så tar vi denna. Så! Oj, jag tryckte inte på någonting. Oh! Sån... Sån. Jag hatar såna här tidspress-saker för att jag tycker om att liksom ta god tid på mig. Men det här gjorde jag jävligt bra. Var det allt? Och nu då? Nu då? This one's just dirt. I can barely see. Flash, go to the rogues in programs is messing with my data collection. Kill the program for me, please. Kill the program, okej. Okay. Jo, nej, jag måste fan höra om 94-bitarna. Vill du med och spela med mig? Det är fler som har sagt också att jag vill spela med dig, Suedak. Det är det här. För att det ska bli bra gameplay så ska det vara någon som man brukar spela in med, som man känner, som man kan med, som man... alltså vet att man fungerar bra med. Det är liksom, vi tar Dual The Gaming som exempel. Hade de inte, oj vänta, vad är det jag ska, är jag framme? Jaha. Hade de inte haft vad fan är det? Nej, han är beväpnad. Det är jävla beväpnade toaletter. Vad fan kan jag göra så? Nej. Hade han inte haft... hade de inte haft en... Oh jävlar, vad var det? Hade de inte haft den här... alltså fungerat så bra tillsammans som de gör. Så hade de aldrig... Oh jävlar. Jaha, det var en sån till. Är han död? Toaletten död. Då hade de aldrig varit så stora idag, tror jag inte. Om de inte liksom haft det här att de fungerar så fruktansvärt bra tillsammans som de gör. Och det, så är det ju för oss alla egentligen. Men jag menar... jag är... jävligt bra YouTuber. Nej, men... om vi säger att jag är ju ganska så kul att lyssna på ibland. Vad är detta? Är den så? Oj. Och Valpskott är väldigt bra på det han gör. Men om han och jag hade spelat sånt här spel tillsammans så hade... Ja, jag vet inte riktigt om vi hade fungerat så jättebra till exempel. Det vet man inte. Vad ska jag nu? Bara... Jaha, jag ska bara göra såna. Okej. Okay. Nej, så att... han är jättebra på det han gör. Jag är jättebra på det jag gör. Men hade vi kört en sån här serie tillsammans så kanske det inte hade blivit samma... Oh jävlar. Jag måste hitta en bättre väg eller någonting att stå på. Där var en bil där i alla fall. Så det är sånt man får tänka på också när man ska spela in. Det är liksom att... Givetvis hade man kanske haft kul att spela tillsammans, men... Vem vet om man hade haft så... Alltså, om det hade varit... kul för folk att titta på. Ja, flytta på dig. Det är liksom så. Det är så mycket med att tänka. Oj, jävla. Vad fan, vad det meningen jag skulle göra så. Jag skulle göra så här.
på den stora jävlen där. Jag behöver poäng nu. Det går inte bra för mig, den här jäkla demolition-saken. In där. Där. Nej! Nej, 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 jag missar ju fan. Nej, men vad fan? Ja, jag fick brons i alla fall. Och nu kommer polisen, så det är bra. Då får jag mer poäng, för då kan jag skjuta på dem. Och så måste jag hålla inne den här. Åh, där står en fet jävla sån där ju. Au! Jag skulle precis säga ett... Sluta gnäll. Så, bara ta den där. Så, och... Jag skiter i medaljerna. Jag vill mest klara det. Åh, jävlar, det är en pansarbajs. Va? Var det allt jag fick för den? Vad fan? Åh, jävlar. Ja, nu exploderar han. Nu exploderar han. Nej, det gjorde han inte. Det var som han ville bombardera Swedac. Så, och så på... Nej, nej, nej! Så. Mycket behöver jag. Behöver lite tid för att få... Så ja, silver i alla fall. Jag får ju ha något liten... sån här på mig att jag vill göra någonting. Hur lång tid är det kvar egentligen? Hej då. Wow, det var någonting. Var det jag som... Vad är det någon? Där står ju tiden uppe. Varför kan jag inte spränga den jävlen? Kolla, jag kan inte spränga den. Au! Fan, ni! När det inte ens jag längre, när jag inte vill. När jag tycker att han är en tråkig liten korv som bara... Fan också! Oj, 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 oj. Så, snabbt. Yes! Bra poäng på den. Oh, kolla här. Jag hinner. Yes! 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 Ja, vi klarar det. Mayhem complete! Jo, när det menar att man ska liksom fungera ihop för att kunna göra bra gameplay tillsammans. För att annars blir det liksom inte riktigt att det fungerar. Det ska ju vara kul att se på också. Det kan ju liksom inte bara vara... Fan, vad jag får grejer här nu. Det ska vara kul att se också. Det ska ju liksom inte vara... Det jag menar, många är kul enskilda, men tillsammans så kanske de inte riktigt fungerar. Så, är vi klara med det här uppdraget, eller... Objective complete. Ja, var det allt? Nähä. Åh, jävlar. One more program to insert into the system and the area will work nicely. Just keep things safe while I upload it. Ja, men vet ni vad? Det får ni se nästa avsnitt får ni göra. Så att... vet ni vad? Ta det lugnt! Tati, hårdrock!